Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nika och Graham. Jag ska gå igenom ekohonor och den finns i sidan 139. Jo, ekohonor, vad det är viktigt att du måste veta. Vi har två sidor av en ekohon. Vi kallar den för VL och HL, alltså vänsterled och högerled. Jag och alla andra lärare brukar illustrera ekohon med en gungbräda. Okay? Det här är vår vänsterled och det här är högerled och de ska vara lika hela tiden. Så om jag skulle ta bort någonting härifrån, jag måste ta bort också någonting därifrån. Vill jag lägga till någonting härifrån, jag måste göra det också. Vill jag multiplicera någonting till vänsterled, jag måste göra också där. Så om jag vill dividera någonting, jag måste dividera där någonting. Så allting som du gör till vänsterled, du måste göra till på högerled också. Okay. Vi ska ta några exempel. Jag börjar med väldigt, väldigt enkelt. Till exempel vi har 3x. Så börjar jag med 4. Nej, inte 3x. Det är x först. Väldigt, väldigt enkelt säger jag. X är där med 4 är lika med 11. Okej. Okay. Elever säger, men Nick, det är jätteenkelt. Jo, jag vet. Men lyssna noga på hur jag förklarar. Så att när det blir mer komplicerat, det blir enklare för dig att följa med. Okej. Okay. Så vårt mål är hela tiden att det ska vara X ska vara ensam. Det är vårt mål när det handlar om ekohon. Vad ska du göra är att du ska få bort allting som är med x. I det här fallet i vänsterled vi har plus 4. Hur ska jag göra? Hur ska jag få bort den? Jo, jag ska göra den till 0. Så om jag har plus 4, jag har minus 4. Det är den 0. Men som jag har sagt innan, allting som du gör till vänsterled, du ska göra också med högerled. Så har vi 7. Och så kan du testa. 7 plus 4, är det 11 då? Jo, det betyder att den här är rätt. Okej, vi ska titta den andra också. Då har vi x subtraherar med 5 är lika med 2. Eller vi kan ändra med 3. Okej. Som jag har sagt innan, målet är att det ska vara x är ensam. Så jag ska få bort allting som är tillsammans med x. Så i det här fallet är ju, vi har plus 5. Vi ska göra den till 0. Så vi har minus 5 plus 5 är 0. Så det här är 0. Jag brukar kryssa den så att jag ser. Och sen skriver jag 0 där så att jag vet att det är 0. Och då har vi. Måste vi göra här också. Då har vi 8. Så om vi har 8 minus 5. Är det lika med 3 då? Jo. Så det här är rätt svar. Nästa är att om du har multiplikation. Så har vi 3x är lika med 15. Det är ju jätteenkelt. Eller hur? 3 gånger någonting är lika med 15. Men för att bli av med 3an. Vi skulle ju ha x ensam. Jag ska ta bort som de som är tillsammans med x. X här, det är ju, om vi skriver bara x. Det är samma sak, 1x egentligen. Så jag ska se till att x där blir 1. Vad ska jag göra? Jag dividerar det med 3. Då har jag 1 där nu. 3 dividerar med ju är ju. Så har jag redan 1x där. Men allting som jag gör med vänsterled, jag gör också med högerled. Så har jag 5. Okej, x är lika med 5. Men till exempel nu då. X genom 5 är lika med 4. Vad ska man göra då? Jo, vi tar istället där vi dividerar. När vi har multiplikation. Vi dividerar det. Men när vi har division, alltså vi har nämnare där.
vi multiplicerar istället exakt samma tal som nämnare. Då får vi den här också blir 1. Men vi måste göra också på andra sidan. Så har vi x är lika med 20. Om vi testar, just det, jag glömde testa här. Så vi har 3 multiplicerat med 5, är det 15 då? Jo, så det här är rätt. Här då? 20 dividerat med 5, är det 4 då? Jo, så det här är rätt. Okej, så du kanske tycker att det är för komplicerat, är för enkelt, så vi komplicerar lite till, lite nu. Så till exempel, vi har 3x subtraherar med 4 är lika med 17 till exempel. Nu har jag addition, subtraktion och så har jag också multiplikation. Men målet är detsamma. X ska vara ensam. På vänster led eller höger led. Men enklare för mig är ju att på vänster led. Okay. Vi börjar, om du ser plus och minus, vi börjar med den. Just när vi ser subtraktion eller minus, då gör jag till 0. Båda led. Adderar jag det istället med 4. Så ser jag att den är 0. Så har jag 3x är lika med 21. Så har jag multiplikation. Det sa jag innan, när man har multiplikation, då dividerar man exakt samma tal. Då har jag ett x redan. Då har jag 7. Jag ska testa om det är rätt. Så har jag 3 multiplicerat med 7, så tar jag med 4. Är det 17 då? Då har jag 21 subtraherat med 4. Jo, det är 17. Så det här är rätt. Nu ska vi Så, nu har vi den här då. Nu har vi 12. 2 femtedelar x adderat med 4 är lika med 16. Den här kan man skriva som 2x genom 5 adderat med 4 är lika med 16. Nu ser vi att vi har istället plus där. Vi börjar med det hela tiden. Så vi har minus 4 där, minus 4 så att den här blir 0. Nu har vi 2x genom 5 är lika med 12. Du kan naturligtvis börja med nästa blir det 2 eller 5. Det är det ju nästa. Men 5 är krångligare, så jag vill bli av med den direkt. Så genom att multiplicera med 5, exakt samma tal, men multiplicera därför att vi har nämnare. Så den och den blir 1. Så har jag bara 2x kvar och det här är ju 60. Och sen nu har jag multiplikation och då måste jag dividera exakt samma tal, men dividera. X nu, det här är ju 1, lika med 30. Nu ska vi titta om det är rätt. Så 2 multiplicerar med 30, dividera med 5, plus 4 är lika med 16. Det här är ju 60. Eller man kan göra så också, 30 dividera, den här, 30 dividera med 5 är ju 6, så är det 12, adderar med 4 är lika med 16. Då har vi 16 är lika med 16. Så det här är rätt. Så, ekvationer kan man börja med väldigt, väldigt enkelt, men man kan göra det också väldigt, väldigt komplicerat. Så, om du följde med, lyssnade riktigt, då blir det inga problem för de komplicerade ekvationerna. Och då är du redo här. Så, jag skulle gå igenom en till också. Därför jag ska inte gå igenom mer om ekvationer. Jag ska gå igenom lite till. Till exempel, vi har 4x subtraherar med 2 är lika med 2x adderar med 4. Ser du att du har x i båda led, då kanske det är lite ännu krångligare nu. Så det bästa du kan göra är att samla först alla x. Och vad du ska titta är de minsta. Så mellan 4x och 2x,
är det minsta. Jag ska göra den till 0. Så minus 2x där. Där också. Det är exakt samma. Vi gör samma som ett tal innan med siffrorna. Det gör vi också med variabler. Den här blir 0 nu. Och vi har ju 2x. Så 3 med 2 är lika med 4. Och då den här 2 här nu. Jag ska göra den till 0 genom att addera med 2. Så har jag 2x. Den här är 0. Är lika med 6. Och då är det 2x kvar. Så dividerar jag med 2. Så att jag får 1x. 3. Och jag ska testa om det är rätt. Så har jag 4 multiplicerat med 3 minus 2. Är lika med 2 multiplicerat med 3. Addera med 4. Så har vi 12 subtraherat med 2. Är lika med 6 och därmed 4. De är lika. Då här är det rätt. Så gör som vana att testa om du har gjort eller inte. Ska vi... nej, det här är mer om ekvationer. Inte med båda leden. Aha, jag har introducerat någonting som jag kommer att gå igenom nästa gång. Men... ja, jag gör det här nästa genomgång. Men åtminstone du har lärt dig. Mer om ekvationer handlar om lite mer komplicerat som jag har gått igenom här nu. Nu ser jag att det var lite fel. En sak kanske som jag skulle tänka att ni blir förvirrad sen är vi har om till exempel vi har vad blir det? 15 är lika med 5x och därmed 12 till exempel. Så x är på höger led. Många elever blir förvirrade när de gör det, när de ser dessa. Vad du kan göra är byta platsen på dem. Det händer ingenting egentligen. Så en byter jag platsen. Det är samma sak när man är gungbräda så byter man två barn platser. Så det händer inte så mycket. Så är det lika med 15. Så. Och så kan man lösa den som vanligt. Så vi har minus 12 där. Minus 12. Så har vi 5x är lika med 3. Och sen dividerar vi med 5. Dividerar med 5. Så x är lika med 0,6. Och testar vi om det är sant. Så 15 är lika med 5 multiplicerar 0,6. Är därmed 12. Så har vi 15. Det här är 3. 30 men en decimal. Så 3 är därmed 12. Så 15 är lika med 15. Så det här är rätt. Ja. Då är vi redo. Vi är i ekvationer. Enkla ekvationer är det. 30, 36 till 30, 75. I sidan 139 till 141. Mer om ekvationer, lite mer komplicerad. Så sidan 142 till 145, 30, 75 till 30, 96. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra, hej då.